Vi kommer ju under dagen idag att prata både om digital kompetens och kompetensutveckling och vad det är och hur man ska se på det. Och också det här med transformation. Vad är det för någonting och hur hanterar man det? Och då tänkte vi istället för bara föreläsningar, så varför inte höra ett samtal där ett par personer med lång erfarenhet och lite olika perspektiv får byta dem lite grann med varandra. Och så tänkte vi också att i mitten av det här passet att ni får vara med och interagera och ge er syn på hur digital transformation uppstår där ni är och hur det borde se ut och sådär. Och så tar vi en gemensam avrundande diskussion kring det här. Vi är jätteglada för den panel vi har lyckats intressera hit. Och vi ska börja med, och för er som kanske inte uppfattar det på en gång, så vi har tänkt lite ett Skavlan-format, liksom två gäster i taget. Alla andra jämförelser får ni själva bedöma, men det var så vi tänkte. Så att först ska jag bjuda upp, och de kan få en varm applåd, Camilla Karlell och Gunilla Dyrhage. Varsågoda. Camilla Karlell och Gunilla Dyrhage har en hel del gemensamt kan man säga, eller deras bakgrund och så vidare. Bägge har en lång erfarenhet av det här med digital transformation från olika sammanhang. Camilla, du har, när vi pratade innan så sa du, det här kan jag. Så kaxig var jag. Ja, och det stämmer. Redan 2001 lade fram en avhandling på hur digitaliseringen förändrar kundbeteende hos bankkunder. Precis så. Ja, och så har du jobbat länge både som konsult och är nu på ICA som CRM och utvecklingschef. Mm. Och Gunilla var med och utvecklade 2G. Bara en sån sak. Så gammal är jag. och du har en lång resa inom telekom och har jobbat med många olika typer av tillväxtbolag. Och nu har du flyttat över först till Försäkringskassan och finns nu på Arbetsförmedlingen i den digitala resan. Stämmer bra. Nu befinner ni er på ICA och Arbetsförmedlingen, två ganska skilda verksamheter. Om man då börjar med den mest kanske grundläggande frågan, varför ska ICA respektive Arbetsförmedlingen genomgå en digital transformation? Vad är liksom det utifrånkommande yttre förutsättning, förändringstrycket skulle du säga, Camilla? För ICAs del så är det digitalisering, personalisering och omnikanal som driver. Och våra konkurrenter är inte bara längre till exempel Lidl, Coop eller Willys eller så, utan kanske Amazon, Google och de stora drakarna. Och då behöver vi helt enkelt ta tag i vår digitala transformation för att kunna möta dem på ett bra sätt. Hur är liksom uppfattningen i organisationen om det här yttre trycket? Är det här något man lever med och känner till, eller är det någonting som behöver kommuniceras uppifrån? Alltså, för de av er som inte vet så är ju ICA, vi är ju 1300 fria handlare i samverkan. Och det betyder att vissa handlare är på marknader där det här inte märks än. Medan andra handlare som till exempel finns i Stockholms innerstad eller i Göteborgs innerstad eller så, de är otroligt medvetna om det här trycket. Så det är väldigt skilda nivåer i vårt företag. På huvudkontoret där jag sitter så är styrelse, ledning och alla vi helt införstådda med det här hotet. Medan för några av våra handlare så är det sådär, vadå? Det berör väl inte mig? Mm. Vi får återkomma till det där, att det berörde i sin inledning. Vi får prata mer om det. Vad skulle du säga, Gunilla, utifrån Arbetsförmedlingen? Varför ska ni digitaliseras? Och vad är ert utifrån tryck, förändringstryck? Ja, ett väldigt tydligt tryck är ju egentligen från kunderna. För idag så är det ju så att man är van att göra allting på nätet och digitalt. Och vi är ju fortfarande i stadiet att hela vår affärslogik kring vårt kundmöte bygger på att man går till ett kontor. Mm. Ja, blir du arbetslös, gå till kontoret, säger mamma eller pappa eller så. Och det är det vi håller på att vända nu då, så att det blir de digitala kanalerna eller att man kontaktar oss på telefon, chatt, webb och så vidare. Men sen vill vi också naturligtvis dra nytta av alla tekniska möjligheter som finns. För vi har tillgång till så otroligt mycket data. Mm. Om arbetsmarknaden, om prognoser och även då om de arbetssökande och deras kompetenser. Och även de arbetsgivarna, vad de söker för kompetens.
Och genom att dra nytta liksom av digitalt, machine learning, AI och så vidare, så kan ju vi göra den här matchningen mycket bättre. Men också till exempel förutse när man, vad har man för sannolikhet att bli arbetslös och kunna ge rätt insats snabbare genom att utnyttja digital kompetens. Så digitaliseringen sätter både en förväntansbild kan man säga och ger er samtidigt... Det här är faktiskt inte inrepeterat. Jag hittade det här på nätet om gör inget. Sa hon. Jag lägger den här. Så. Nej, men det blir liksom en slags dubbeleffekt att det både ställer krav från kunderna men också ger er nya möjligheter. Det är lite det du beskriver. Ja, det kan man säga. En drivkraft, ett krav på att vi måste förändras. Men också att vi har så mycket möjligheter vi kan ta vara på för att just ge bättre service och bättre stöd. Och minska tiden i arbetslöshet för en arbetssökande och minska vakanstiderna för en arbetsgivare. När du ringade, när vi pratade innan det här, när du ringade in er liksom strategiska utmaning så använder du ordet kanalförflyttning. Att det är det som det på ett strategiskt plan handlar om. Ja, det är det vi håller på med nu. Och det är ett begrepp som vi använder mycket internt också, just i och med att alla chefer måste liksom leda i den här förändringen. Och det är alltså att man är van att ta emot en kund, eller kund, vi kallar dem kund, arbetssökande, arbetsgivare, på ett kontor. Och äga, liksom äga kunden där då, äga den arbetssökande. Men att gå över till att vi flyttar, att kunden kan kontakta oss i vilken kanal som helst. Och då ställer det krav på att vi har bra tillgång till data och att man har en kundvy och så vidare. Mm. Och den förändringen påverkar alla i organisationen. Hur stor skulle du, apropå 1300 och det är olika, så här, hur stor skulle du säga att den förflyttningen är? Den kanalförflyttningen mentalt sett och liksom mindsetmässigt hos medarbetarna i Arbetsförmedlingen. Ja, hur mäter man hur stort något? Ja, jag vet inte, det kanske inte går att mäta, alltså, men är det en stor resa? Ja, absolut. Och det är ett synsätt. Hur man ser att synsättet har varit att jag äger min kund. Jag ska hjälpa den här arbetssökaren att få ett jobb. Men nu blir det så att hela Arbetsförmedlingen, alla 15 000 anställda. Nu drar jag lite stora växlar. Men att många kan vara i kontakt med samma arbetssökande och stötta den. Mm. Och det är ju ett väldigt stort skifte. Då. Jag och min klient är inte... Det är inte. Nej, det. Precis. Det kommer inte vara så framöver. Då. Finns det en parallell här hos er, Camilla? Man är kund hos ICA, hos en handlare som man känner nästan till förnamn. Och sen kommer det ske en sån här förändring hos er också? Det där är jätteintressant, för det är verkligen de flesta handlare hos oss säger kunden handlar inte av ICA. Utan av mig. Medans jag tänker, om jag frågar er nu, vem handlar ni hos? Handlar ni hos ICA? Precis. Så det finns en väldig skillnad där några handlare lever kvar i att men det är min butik och det är mig och kundmötet och så. Medans kunden är, jag handlar av varumärket. Det är precis, helt rätt. Och hur klarar man av den transformationen då? Vad är det för nycklar för att det där ska komma till? Och vad tappar man om man inte känner ICA i Kanders? Ja, alltså, jag vet inte, det är väl lite olika. Så om man bor på en väldigt liten ort, det är klart att man kanske känner handlaren då. Men för många av oss som inte har det så vi träffar ju inte handlaren, utan vi träffar ju medarbetaren i butik. Och den medarbetaren är oftast väldigt upptagen med att packa upp i hyllan eller sitta i kassan eller så. Och då tänker ju jag då som tjänsteman att om jag automatiserar den personens arbete, då kan ju den fokusera på mig när jag är i butiken. Mm. Men där har vi ofta en dialog mellan tjänstemän och handlare just kring den frågan. Mm. Att de känner lite ibland att då går allting ifrån oss. Mm. Och du säger dialog. Vad är de bägge perspektiven i den dialogen då? Vad är det för frågor som behöver? Ja, alltså, för många handlare så är det ju så här att de säger om jag vill måla min butik gul så gör jag det. Och i princip så gör de det därför att de är egna företagare. Vi är ju inte så glada för det då eftersom vi vill ha ett rött varumärke. Så att dialogen handlar väldigt mycket om att inte komma i de motsättningarna då, utan snarare prata om men vad finns det för fantastiska möjligheter. Och då brukar jag alltid säga att om du har ett digitalt verktyg eller du har en digital dialog med din kund, då kan ju du när kunden kommer till din butik stå där och säga, jag kan visa dig det här eller har du smakat på den här eller till och med skära upp någonting själv i skärken. Alltså digitaliseringen tar ju bort så mycket admin och många uppgifter som man då kan
istället, den tiden kan man istället lägga på kunden. Och i, någonstans med hjälp av hur vi har hur vårt kundbeteende så vet, som handlarna vet, jag vet när kommer den kunden in, den gillar den här sortens korv och nu kan jag dessutom se det. Jag ser att du har tittat 3 gånger på den här korven på nätet, här ligger den. Eller precis. Hur? Nej, men det är precis så, vi bygger ju de förmågorna för handlarna. Många av er har säkert ICA-kort och ni vet att vi sedan 1990 har haft det här ICA-kortet. Så att vi har med er tillåtelse såklart mycket stora möjligheter att faktiskt göra precis det du pekar på. Och det är ju ingen mänsklig hjärna som klarar av att hålla rätt på all den datan. Så det är ju någonting vi kan hjälpa handlaren med att faktiskt vara ännu mer specifik när man väl möter upp kunden. Mm. Men det finns en väldigt tro. Många av våra butiker är ju 65 år gamla. De har ju pappa eller farfar eller morfar har startat och sådär va. Så man har en väldigt tro på att men jag som handlare ska kunna hålla allt det här i huvudet. Mm. Men vi skapar ju nu den digitala hjärnan som kan hålla rätt på allting. När vi pratade innan Gunilla så nämnde du det här med, du pratade om en framåtlutad kultur och ett kunddrivet perspektiv. Om du börjar med det senare, med det där kunddrivna perspektivet, det måste vara lite samma va? Ja, absolut. Det jobbar vi jättemycket med på Försäkringskassan också när jag var där och även nu på Arbetsförmedlingen. Och det jobbar det här man kallar service design och jobba utifrån och in. För om man gör det då, och går utifrån kundernas behov snarare än vad kunderna säger att man är intresserad av att få. Utan går utifrån grundläggande behov, då kan man liksom skapa innovation. Så det är en drivkraft för innovation, det här kunddrivna. Då. Mm. Den här framåtlutade kulturen, ja, då, vad är det för precis. Någonting? Jag brukar säga så, framåtlutad. Ja, men jag tycker det känns. Nej, jag bara vill veta vad det är. Ja, men det handlar mycket som vi hörde om här på tidigare. Då. Om man ska få kraft i innovation. För man kan ha som ett innovationscenter och så vidare. Det har vi också. Men det är när man får den riktiga kraften. Det är om man får med sig alla medarbetare. Eller ja, alla. Men i alla fall alla som då jobbar med den digitala utvecklingen. Och då handlar det ju jättemycket om ledarskap då naturligtvis. Och att man, liksom ledarna, alla chefer måste våga delegera. Måste våga delegera både ansvar, beslut men kanske också alltså strategiska beslut eller taktiska beslut då, på en lägre nivå. Just för att få kraft från väldigt många. Och då måste man också som ledare då våga kanske ta beslut, kanske inte på 100% data. Att jobba utforskande, att våga testa och så vidare. Mm. Och då får man, om man gör det, min erfarenhet i alla fall, då kan man få liksom hela den organisationen att bli just framåtlutad. För att folk vågar. Mm. Man vågar liksom, jag menar inte att man ska ta risker, men att man vågar testa saker, vågar jobba utforskande. Mm. Det här är något som jag vet att ni jobbar med på ICA också, det här med att gå från, vad kallas det för, vattenfallslösningar där allt ska vara färdigt innan det kommer ut liksom, till det här med agila team. Ja, vi har ju det programmet som jag arbetar i just med de här och ta fram de här digitala förmågorna. Vi jobbar helt agilt och det är precis på det sättet som du beskriver. Att då man lägger en roadmap för året och sen så bryter man ner det här i pyttesmå delar och man delegerar ut ansvar till team. Man pratar väldigt mycket om autonoma team. Och till skillnad då från den gamla metoden som är, ni vet, förstudie och kravställning och oändlig tid och toll gates och det ena med det fjärde. Och när man väl kommer ut där 5 år senare så är den där lösningen ändå inte vad man tänkt att den skulle vara. Så att vi har jobbat väldigt mycket med just agil metod. Mm. Det är påfallande hur lika Arbetsförmedlingen och ICA är när det gäller det här, eller? Men jag tror, vi har ju, vår för detta IT-chef har ju faktiskt gått till Arbetsförmedlingen, så det är inte så himla mystiskt. Det var inte heller planerat. Att det är på det viset. Nej, men sen tror jag också att det är alla företag och myndigheter och organisationer som vill ligga, eller liksom vill ligga i framkant, de rör sig åt det här hållet. Därför att man ser att de gamla metoderna för IT-utveckling, om man nu får kalla det för det, inte riktigt ger det resultat man vill ha. Så att jag tror att det är inte bara vi som är lika i det här. Nej. Utan det är många andra företag som är precis i samma position. Det finns inte så många koder att knäcka det med kanske. Det är så här man måste göra. Sen blir det väl också en sån där, ja, som det alltid blir. Just nu så är agil. Vi som är lite äldre, det är ju inte jättestor skillnad på det där och lean och de här andra sakerna. Så att man får sätta nya namn på saker, men just att man går i alla fall mot ett nedbrutet, delegerat arbetssätt. Det är väl rätt så i tiden nu då. Du pratade, Gunilla, om att skapa en startup-känsla även i en myndighet. Är det lite samma sak? Testa, testa, testa. Ja, det är väl ungefär samma sak. Men det är också så här. Om man
Eftersom jag har varit med på 3 telekomoperatörsstartups då, så jag ju, har jag det där i blodet på något sätt då. Och om man ska göra något nytt och få folk att bli innovativa och få den här drivkraften, och då måste man också vara beredd på, ja men då har vi ingen, till exempel, ja vi har ingen designprocess. Om man tar in jättebra digitala designers då till exempel, ja men då finns ju inte den här designprocessen till exempel. Och då måste man också säga, ja men det här, nu är det en startup, om jag anställer dig här nu, då ska du vara beredd att ta fram den där processen också. Och det här att man, jag brukar säga att man bygger, kanske låter tråkigt, man bygger fabriken samtidigt som man bygger saker i fabriken, brukar jag säga till medarbetare och runt omkring. Bygga bron medan man går på den, ett annat sånt. Ja, eller man seglar båten samtidigt som man... Oj. Ja, som, alltså man... Vi slutar med läskiga metaforer där någonstans. Nej, men grejen är liksom att man måste vara beredd att alla de här designprocesserna eller agila metoderna vi använder och så vidare, ja, vi utforskar även dem och bygger dem samtidigt. Och det är de som skapar den här strukturen och liksom verksamhet, alltså ja, fabriken då, så att man sen kan bli ännu mer effektiv och utveckla nya saker. Men samtidigt måste vi också leverera. Vi kan inte sitta och vänta på att vi ska ha en perfekt miljö med perfekta processer. För vi måste hela tiden leverera ut mot... Och samtidigt så representerar du en myndighet som är ständigt utsatt för bevakning och kritik ganska ofta. Hur påverkar det känslan av att vara framåtlutad och agil? Och vi bygger med, det är inget svar man ger till media, va, från Arbetsförmedlingen. Vi får se. Nej, det gör man inte. Men det här är ju likadant för alla i offentlig sektor, alla myndigheter. Och naturligtvis allting som handlar om rättssäkerhet och så vidare. Mm. Sånt är ju A och O. Det måste vi ju, liksom, det får man ju inte tumma på. Och det är ju självklart. Det här handlar ju om att liksom, man måste egentligen skilja på det som är liksom myndighetsutövandet och rättssäkerheten och juridiken och det. Från att hur vi driver vår utveckling, en agila eller vår innovativa utveckling. Man måste kunna skilja på dem och inte låta den här, det sätt vi utvecklar på, falla in under att vi måste ha 100% detaljerade processer för det. Nej. För då kommer man liksom inte framåt. Men självklart är ju jätteviktigt att man följer alla liksom lagar och regler och allt det som just myndigheter måste göra. Skillnaden mellan saken och apparaten. Man måste kunna skruva på verktygen men ändå ha koll på målen. Ja, bra. Ska vi ta då, nu är det här Skavlan-momentet. För nu bjuder vi upp två medverkande till. Christian Landgren och Katarina Blomqvist. Välkomna upp. Ni kan väl, nu får vi samsas om två mikrofoner, eller hur? Kan ni ge... Det är nu vi byter stolar här. Ja, just det, precis. Katarina Blomqvist, du är studierektor på Företagsekonomiska institutionen vid Uppsala universitet. Ja, för forskarutbildningen. För forskarutbildningen där. Och du är projektledare för Intraprenörskompassen. Ja. Och det ska bli spännande att höra mer om det. Christian är vd för iTeam som hjälper både små och stora organisationer i deras digitala transformation. Jajamän. Ja. Och om jag börjar med dig då, Katarina. Vad är, om du får börja med att förklara det, vad är intraprenörskap? Entreprenörskap pratar vi om hela tiden utan att kanske veta vad vi pratar om. Intraprenörskap pratar vi mycket mindre. Vad är det och vad är den här intraprenörskompassen för något? Ja, det är väl inte jättestora skillnader, men det finns vissa grundläggande. Historien till entreprenörskapskompassen är att vi har forskat kring innovationsutveckling, eller jag har gjort det i över 12 år, internationalisering, forskning och utveckling och hur man sprider det. Och vi blev aldrig inbjudna till såna här events. Utan det var alltid fokus på entreprenörskap. Och vi kände att det finns så mycket mer i de etablerade organisationerna. De behöver också ställa om, vilket vi har hört. Det handlar om internationella aktörer som kommer med en väldig fart. Det handlar om digital transformation. Det handlar också om miljö. Det är extremt stora skiften som händer just nu. Om vi vill ha kvar de företag vi har, det är kostsamt att starta nytt. De behövs, men vi behöver också se till att de företag som finns faktiskt hänger med i de här skiftena. Så som ICA och Försäkringskassan eller myndigheter. Så entreprenörskap är egentligen individer som i en organisation eller företag som är etablerat driver förändring. Så det är absolut det här individmomentet, precis detsamma som i entreprenörskap. Men det är även det här att du har en organisation där du har struktur, rutiner, kultur. Så det är en samverkan mellan individer och det här systemet. Mm. Och då skapar man då nya produkter och tjänster eller organisatoriska förändringar, nya affärsmodeller. Eller man kan också prata om
bättre, effektivare sätt att hantera sin verksamhet. Och ni släppte den första entreprenörskompassen förra året och nu kommer snart nummer två. Ja, den kommer den 29. Ja, och, berätta kort bara, vad är entreprenörskompassen? Entreprenörskapskompassen, det är vårt sätt att sätta entreprenörskap på agendan. Så vi gjorde förra året 4000 enkäter till anställda i privata företag, små, mellan och stora, för att ta temperaturen på entreprenörskapet. Hur ser det ut i Sverige? Och i år är det 4000 intervjuer, men det är 2000 i offentlig sektor, kommun, landsting, myndigheter, och sen är det små, mellan och stora företag, för att kunna se okej, hur står det till med det digitala entreprenörskapet i både privat och offentlig sektor. Där har vi hittat en del intressanta skillnader. Ja, du får återkomma till dem. Jag vet ju att den första ni släppte stack ju ut åtminstone ni stack hål på två sådana här omhuldade förändringsmyter. Mm. Det ena som ni slog fast var att innovation sker uppifrån och ner, och det är bra att ha ont om tid. Ja, och gärna en ambitiös kultur också. Just precis. Det var de tre. Det var inte så populär där inför julminglet. Nej, men det här uppifrån och ner då? Ja. För det är naturligtvis, det ligger i att vi måste lyssna på alla och det ska växa och sådär. Kommentera, hur ska man förstå det där? Ja, det var väl lite av en förvåning för oss också. Man går ut och frågar 4000 personer, var kommer innovationen ifrån? Var kommer förändringen ifrån? Och svaret är högre chefer och mellanchefer. Vi vet sedan tidigare vad gäller innovationsutveckling att mellanchefer är väldigt viktiga. Vi trodde inte att högre chefer var så viktiga. Vi trodde inte heller i Sverige, där man ofta pratar om den här platta organisationen, inte så mycket chefer. Vi hade förväntat oss att det var mer från botten av organisationen eller grunden. Mm. Men det visade sig att så var det inte. Sen kan man prata om att, vad är förklaringen till det? Och en del av det kommer i den här kulturen. Vi hittar att en ambitiös kultur, där man har tydliga förebilder, där man jämför sig med konkurrenter och där man strävar. Det är väldigt positivt för innovationsutveckling. Medan vi döpte det till en omfamnande kultur, kanske med jantelag om man säger. Där man är förlåtande, alla ska med på tåget, man får misslyckas, allas kunskap är allas, man ska lära upp varandra. Det hittar vi har ingen positiv effekt och faktiskt en direkt negativ signifikant effekt på radikal förnyelse. Faktiskt även på digital förnyelse. Så det är bättre att vara ambitiös än snäll? Ja, och att man är tydlig i det som framkommer. Att de organisationer och företag som har liksom, det här är vägen framåt. Det är inte, alla ska inte uppfinna det här. Där. Så det går lite också emot den här startup-kulturen som man ofta vill få in i företag. Att alla ska med på tåget. Det här. Och det verkar inte vara riktigt det framgångsreceptet. Jag tycker vi har ganska bra och intressanta lite skillnader i resonemangen här. Nu står vi snart allihopa bakom en skärm här. Om vi kan flytta lite. Vi har 14 meter ner här till asfalten, så det känns det som när man står här. Christian Landgren, vad är dina kommentarer till entreprenörskapsperspektivet från den här kompassen? Jag vet att ni jobbar ju stenhårt med verkligen att förankra förändring och bygga team och det lilla. Vad är dina kommentarer? Nej, men jag håller med väldigt mycket om det här. Jag tror att det finns en känsla av att man ska få med sig alla och vi ska, genom att jobba med inkludering, vi ska jobba med de här frågorna, så kommer liksom innovation automatiskt. Så jag tror att det är nog en myt lite grann. Och mitt bolag, vi heter iTeam. Det vet att innan Steve Jobs stöpte sina iMac till det han gjorde. Det vill säga på 90-talet. Och vi har trott väldigt mycket på just den här idén med team. Och ett team har ju väldigt speciella egenskaper. För att ett team är inte bara en grupp människor, utan ett team har ju tillit till varandra. Så det är det lilla som man kan skapa en kultur. Och där i det kan man jobba med inkludering. Och ha en omfamnande kultur. Precis. Men teamet som helhet har en väldigt radikal och väldigt ambitiös plan. Men det vill säga att, och det här är någonting som också finns i forskning. Man tittar på Lockheed Martin, som fick under andra världskriget, så fick de ett uppdrag av amerikanska regeringen att nu måste ni inom 6 månader få ett jetflygplan upp i luften. För det såg man att med forskning tyskarna höll på att knäcka det här. Ja. Så att, det här är inget som är otroligt kritiskt. Och vad då Lockheed Martin gjorde var att de insåg att det här kommer vi aldrig få till i den stora organisationen. Så då valde de då att göra en utbrytning från det här till någonting som de kallar för skunkworks. Och då satt de ett team
med de bästa personerna från den stora organisationen i en separat verkstad som det luktar illa där, Skunkworks. Men det är inget måste. Det är inget måste, men det är väldigt bra. Det är väldigt bra att man isolerar. Och grejen är så att då isolerar man det här teamet från organisationen. För den här radikala förändringen upplevs ju som ett hot. Så när ICA står och har nya innovationer och det ska förankras i hela organisationen och så där, då går det långsamt. Men om man separerar och isolerar det från resten av verksamheten, då händer det saker som faktiskt tillåter en snabbare förändringstakt i det lilla. Så jag tror ju att, och det är liksom vår affärsidé, att gå till stora organisationer och erbjuda hjälp att titta på innovationen genom att isolera ut det från den ordinarie verksamheten och sen så hitta då de här snabbrörliga teamen egentligen. Men hur rimmar det, på vilket sätt rimmar det eller på vilket sätt motsäger det här med att ha en framåtlutad kultur i hela organisationen om det är ändå ett litet skunkgäng som ska fixa det här? Och hur klarar man, för du nämnde en viktig komponent där tror jag, nämligen att det, förändring upplevs som hot. Mm. Och om det är invented here, då är det ju not invented here. Och hur klarar man av den bryggan? Hur gör ni där? Det där är en väldigt svår fråga. Jag skulle säga att man vet inte riktigt svaret ordentligt på de frågorna. Så det är ju någonstans där vi är längst fram någonstans. Hur, när nu en sån här innovation har uppstått, hur får man den att bli upptagen sen av den stora organisationen? Hur kan man få den att liksom komma tillbaka på ett fint sätt till den stora organisationen? Ett sätt att göra det där på är så som Netflix gjorde. Så på Netflix startades i början på 2000-talet och skickade DVD-skivor fram till sina postorderkunder egentligen. Och det där var ju liksom en innovation då. Men efter ett tag så började man inse att började man experimentera i en sån här innovationsdel då. Experimentera med streaming, online streaming. Så då började man titta på filmerna online. Och det hette någonting annat. Så det hette liksom Netflix online eller något sånt där. Och sen efter ett tag så insåg man att det där är ju liksom framtiden. Där har vi ju hela vår framtida affär. Och istället för då att liksom göra det långsammare genom att få de här två att liksom slås ihop, så gjorde man så att man skalade upp det där och flyttade varumärket från att vara det gamla bolaget. Så fick det nya bolaget Netflix-varumärket och det gamla bolaget då med postorder, det finns fortfarande kvar. Så det finns många områden i USA där man fortfarande får DVD-skivor. Coolt. Vilket, ja, det är skitcoolt. Så att jag tror att lite grann så tror jag att vi fastnar lite för mycket i den där. Vad händer sen när vi ska slå ihop det? Men kan vi inte skjuta på det problemet då lite grann och bara tänka, okej, det är viktigare att vi får den här innovationen att hända. Och sen kan de här teamen då skalas upp och bli större och större. Och sen har man ett angenämt problem när man då sen ska på något sätt få de här att lira tillsammans då. Mm. Langa över micken till Camilla. Jag tycker det har dykt upp två saker här som jag vet också att du pratar om. Dels det här uppifrån och ner. Vad är din, intressant att han kommer då. Och sen för bägge från Gunilla och Camilla, det här vi får se eller låt det hända först och så får vi ta hand om det sen. Det tror jag nu kan vara en utmaning kanske för bägge er. Vad säger du om det där uppifrån och ner? Men uppifrån och ner låter ju bra i teorin. Har man 1300 fria handlare i samverkan så funkar ju inte uppifrån och ner. Nej. Hur hanterar man det då? Ja, det hanterar man ju genom dialog och involvering. Och sen så är det klart att det tar oändligt lång tid. Men rent de facto i mitt företag är det så att om jag utvecklar något som en handlare inte vill ha, då kommer inte han använda det. Så det är min uppgift att se till att han förstår den. Det är oftast att han förstår den och att han vill ha den. Så att det är klart att det kommer uppifrån och ner i termer av att om inte ägarna då, som också är våra handlare, och styrelsen som också är våra handlare är med på det vi vill göra, så får vi aldrig sätta igång det. Men vi kan inte liksom diktera, och det spelar ingen roll hur innovativa vi är, för det kommer, om det inte tas upp där ute så kommer det inte ut. Diktering var inte det du... Nej, jag förstår. Ja, nej, men det är bra. Men om du får kommentera var det. Idéerna kommer ifrån. Vi hade en tro på att det kommer underifrån. Det är ofta så det beskrivs, att det bubblar där nere. Man kan prata om den variation man har i ett företag. Man kan se det som den kompletta box av vad man kan plocka upp. Och det trodde vi skulle, det som låg där i trodde vi var mycket initiativ underifrån i organisationen. Det visade sig inte vara det, och icke heller man tittar på digital förnyelse. Utan den kommer mer uppifrån, mellanchefer som pekades ut. Det är fortfarande sådana här spindel i nätet, det är jätteviktigt. Sen hur det sprids organisationen, det är en annan sak. Mm. Man kan också se nu att i privat sektor kommer mycket fler initiativ från den enskilda personen. Så man eller
den har idén och sen driver den. Medans i offentlig sektor så är det ofta att man, det är lägre andel som har egna initiativ, utan man blir ofta tilldelad ett projekt från ledningen. Så där kan man se en tydlig distinktion vad gäller digitala projekt, hur de drivs och vad själva fröet för den här omställningen kommer ifrån. Är det någonting som du blir överraskad av, Gunilla? Den skillnaden mellan det privata och det offentliga? Ja, som jag upplever det, som vi försöker åstadkomma hos oss, det är om man som chefer då, högre och mellanchefer och så vidare, kan förmedla en målbild och en vision. Och man kan göra den tydlig. Vi brukar till exempel kunna ta fram en film hur kundresan ska se ut till exempel, och så sprida den internt. Då kan man också få, om man har delegerat ansvar, budget och så vidare till de som jobbar med digitala utvecklingen, då får man, upplever jag i alla fall, det är min erfarenhet, då får man då bubbla därifrån med siktet inställt på den här målbilden. Så jag tycker att vi får saker både underifrån, men naturligtvis så är det mycket som kommer också uppifrån liksom med strategiska idéer. Och sen när det gäller förändringsledning vi pratade om tidigare, det är ju, ska man ha med sig en organisation med 15 000 anställda, då är det ju väldigt mycket traditionell teori kring förändringsledning. Hur får man med sig folk på en förändring? Men vissa förändringar, när vi lanserar digitala tjänster som kunderna eller våra arbetssökande och arbetsgivare, de vill ju göra saker digitalt som de inte kanske kan. Så där har man en egen drivkraft att de går dit av sig själva. Men alltid när det är, när medarbetarna ska vara med, organisationen ska vara med, då är det ju traditionell förändringsledning alltså, kring de teorierna. Och vad säger den traditionella förändringsteorierna om att vi får se hur det blir? Ingår det i den? Nej, men alltså vi försöker i den förändringen, det traditionella, det är ju att man förklarar varför behöver vi göra den här förändringen, och så sen det här är förändringen som vi, och så sen att man får med sig alla på det tåget då. Inte alls detalj, men en faktor, om jag läste i Entreprenörskompassen rätt, Katarina, är att det är en väldigt stor skillnad mellan män och kvinnors deltagande i utvecklingsprojekt. Det är nästan bara män, ja, eller? Och tyvärr så är siffrorna i år, när vi tittar på digital förändring, ser faktiskt ännu sämre ut från det perspektivet. Ja. Vad är er förklaring till det? Det är jättesvårt. Det är jättesvårt att säga i varför det är så ojämlikt. Man kan se att eftersom det kommer också fler initiativ från mellanchefer eller högre chefer, och de är också överrepresenterade av män. Vi har också en överrepresentation av teknisk utbildning bland män. Så det finns, om man tar bort många förklarande variabler så finns det mycket som förklarar. Men skillnaden är trots det så stor. Vi har försökt skriva faktiskt en debattartikel om det. Att man bör kraftsamla i det digitala Sverige. För som det ser ut nu, speciellt om man tittar också på radikal förnyelse. Där man inte går efter redan känd teknik eller etablerade kundbaser. Utan när man faktiskt försöker lyfta det. Då är det också, den drivs mycket mer av män. Mm. Man kan tänka sig att om vi har en digital omställning så kommer kvinnor likväl vara med om det här. Vi kommer dela språk och strukturer och allting. Men vi, som det ser ut nu, om man hårdrar, och då hårdrar jag verkligen här, då är vi inte med och utformar det. Nej. Sen varför det, så det finns många förklaringar till det. Mm. Men kvinnor ligger efter just där, i både offentlig och privat sektor. Det är inte jättestor skillnad där, utan det är en manlig dominans. Är det någon annan i panelen som har lust att ha någon tanke om det? Hur kommer det sig att det ser ut så? Nej, men jag tror att förklaringen är precis den som du ger. Att det är väldigt hög tekniskt fokus oftast i den här innovationen. Mm. Och väldigt många av dem som är utvecklare, UX-designers och så, är män. Och varför är de det då? Jo, därför att det är de som är på utbildningen. Och varför är det då? Jo, därför att det är någon som rekryterar dem till den utbildningen. Och likadant som du beskriver i mitt företag, så är ju... Ja, jag är oftast enda kvinnan i rummet i de här utvecklingsteamen. Liksom. Mm. Så att det är en väldigt manlig miljö. Men det behöver ju inte fortsätta vara så. Utan det är ju, vi måste ju hela tiden jobba för att det ska ändra sig. Mm. Vi hade en inspirerande keynote om det här i morse. Christian, har du någon kommentar till det där? Som man? Ja, exakt. Jag tänkte att jag ska inte ta mikrofonen först. Och nej, det gjorde du inte heller. Nej. Nej, men jag tror och ser mig i mer och mer, känner mer och mer att det är så i de flesta av de uppdrag vi jobbar med. Att, och egentligen inne, för att svara på den frågan så tänkte jag skulle börja införa ett till begrepp. Och det är skillnaden mellan komplexitet och complicated.
Det finns då en väldigt, väldigt bra modell som heter Knevin, som stavas väldigt annorlunda, C-I-N-F-I-N. Som Dave Snowden en bra fyrfältare. En fyrfältare där egentligen skillnaden mellan olika typer av problem kan definieras. Och de fyra fälten är då simple, complicated, complex och chaotic. Och alla problem kan hamna i någon av de här fälten. Och i och med den här diskussionen dragningen som vi hade alldeles nyss, så pratar vi om färdigheter och vad är det för färdigheter som man behöver ha. Och hittills i den nuvarande industriella revolutionen så har vi gått från att bara kunna lösa simpla problem för flera hundra år sedan. Där man liksom, där finns en väldigt snabb, väldigt direkt relation mellan orsak och verkan. Om vi gör den här, sätter in så här många soldater så vinner vi det här kriget. Det är väldigt, så här, väldigt snabbt på mellan orsak och verkan. Och till nu den nuvarande industriella revolutionen som vi är, så kan vi lösa komplicerade problem i en organisation. Om man anlitar Boston Consulting Group så kommer vi få liksom ett bra beslutsunderlag, så att vi sen kan, eller Accenture eller någon annan, så kan man liksom ledningsgrupp då ta ett bra beslut. Medan nu med den här revolutionen som vi ser nu, mycket på grund av AI. För det som är intressant med en komplicerade problem, det är att de är definierade som att de är återupprepningsbara. Svåra men går att göra igen. Ja, så om vi ska bygga en ny väg, så behöver vi inte liksom förstå den komplexen vägen från början. Utan man hittar, det kommer att vara ett komplicerat projekt. Man måste tillsätta en utredning. Man delar upp problemet i sina beståndsdelar. Man sätter i liksom ett antal entreprenörer med sina upphandlingar och sen så kör man. Den typen av utredningsarbeten och hantera den typen av frågeställningar som är i den komplicerade domänen. Det är typiskt sånt som vi har varit bra på i väldigt många år. Men som också i den riskgruppen som vi nu ser automatiseras i allra högsta takt. Då. För att AI kan ha ett jättebra data att utgå ifrån. Och man lär sig, AI är jättebra på att simulera just lösa komplicerade problem. Däremot om man tittar på den listan som vi hade över färdigheter som vi ska satsa på framöver. Så är det egentligen de allihopa. Och jag skrev upp dem här så jag skulle kunna komma ihåg dem. Ska vi se här. Nytänkande och kreativitet. Ja, precis. Och då var det nytänkande, konstnärlighet, social kompetens, förhandlingsförmåga, övertalningsförmåga och medkänsla. Alla de är egentligen olika perspektiv på att lösa komplexa problem. För definitionen av komplexa problem är att de går inte att återupprepa. Så varje situation är unik och varje situation har liksom sin egna uppsättning av lösningar. Och det där är då, skulle man ska säga hårdra det som man, så kan jag säga att det här är någonting som traditionellt sett kvinnor är bättre på. Så att lösa komplicerade problem, det är kanske traditionellt sett män är bättre på, om man nu ska titta på någon sorts generalisering här. Medan komplexa problem är någonting som då en mamma och en pappa egenskap, om man får tillåta säga så finns det då en förmåga där som jag tror är väldigt, väldigt viktig just nu. Och vi går från komplicerat till det komplexa nu då? Ja, precis. Och har förmodligen ganska svårt att hålla isär det. Ja, precis. Så där tror jag att just i den här diskussionen så tror jag att det är viktigt att man börjar prata om skillnaden mellan olika typer av problem. För då kanske man får ett perspektiv, en lins att titta på. Och försöka se vad är det för innovationer som vi har jobbat med då, som är inom den komplexa domänen. Och vilka är det som man har jobbat med inom den komplicerade domänen. Och då kanske det kan få vara en lins att titta på de siffror som finns. Och sen lämnar jag det där. Mm, ja, bra. För det där tror jag väcker en hel del tankar och funderingar. Vi tänkte nu att ni också ska få vara med och bidra med era perspektiv. Ta fram mobilen. Gå in på menti.com. Och slå in koden när ni har kommit upp på menti.com. 653483. 653483. Så borde ni komma till en fråga som handlar om hur förändring startar hos er. Alternativen är uppifrån, nerifrån eller inte alls. Bara för att göra det lite enklare. Ska vi se vad så ser ni här på skärmarna efter ett tag. Hur förändringen, och vi får se nu, just nu så är det uppifrån som leder och nerifrån och inte alls ligger på en ganska jämn delad andra plats. Ni ska få prata med varandra efteråt. Det var någon som sa att det var en komplex fråga. Stämmer.
Koden är 653483. Och nu har ett 50-tal hunnit svara och det är ganska mycket förändring som sker uppifrån utifrån de verksamheter ni kommer ifrån här. Och ganska få som inte representeras av julspår, gamla julspår idag. Vi tar en annan fråga. Hos oss arbetar vi i, nu ska det i mobilen gå och svara på en annan fråga, strukturerade silos eller agila team eller i otakt? Det man kan bara svara på en tyvärr. Silos, agila team eller otakt? Det är hyfsat med otakt i lokalen. Det kanske är det kanske så det är i verkligheten. Men det är rätt mycket silos också. Nu har jag 70 stycken svar på den. Då tar vi den sista av de tre frågor vi tänkte ställa. Vår organisationskultur är framåtlutad, omfamnande eller ambitiös. Och då måste ni ha varit vakna här, inser ni ju nu. Vad var det där nu igen? Ägna inte så mycket energi åt det utan svara bara. Har vi en framåtlutad kultur? Har vi den omfamnande? Eller har vi den ambitiösa? Och då är ju inte de här utesluter inte varandra utan det kan bli full pott på alla. Men den ambitiösa, just nu så leder den ambitiösa lite. Ja. Och nu har över nästan 80 svarat. Ska vi göra så här att ni tar någon minut med bänkgrannen. För det här är komplexa frågor med förenklade svarsalternativ. Vi pratar om både hur är det hos er? Hur startar förändring? Är det uppifrån som de flesta har svarat eller nerifrån? Eller kanske inte alls. Hur arbetar vi? I strukturerade silos, agila team eller i otakt? Som, oj, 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 nu... Nu dominerar otakten. Vi får höra någon kommentar vad det kan vara sen. Och hur är det? Vilken typ av organisationskultur utifrån samtalet upplever ni? Ta en minut eller ett par med bänkgrannen.
Ska vi se... Det är ett sånt här privilegium som moderator att man tar sig rätten att avbryta folk. Har vi i de här diskussionerna kring de här komplexa frågorna med de förenklade svarsalternativen, är det någon som vill ge en kommentar, skicka med ett inspel till vad panelen i den avslutande kvarten nu borde prata om, men har ni inte nämnt det här eller hur ser ni på det här? Feel free, upp med en hand. Gaia kommer med en mikrofon i så fall. Undrar ni något? Har ni något? Ja, där har vi ett. Varsågod, säg gärna vem ni är och var ni kommer ifrån. Jag heter Elisabeth, jag kommer från Kungliga biblioteket och jobbar med demokratisidan av digital transformation. Du längst ut ditåt, Katarina var det eller? Ja. Du sa att det också var under tidspress. Det tycker jag var extremt intressant att du säger att det är under tidspress. Därför att jättemycket av det vi tittar på idag verkar gå oändligt segt. Hur kan vi framkalla mer tidspress för att verkligen få det här att lyfta? Jag tänker framförallt på myndigheter som har hållit på i 1000 år och aldrig faktiskt kommer till skott med sina digitala tjänster. Det har plöjts ner massa med pengar och det utkommer väldigt lite. Hur kan vi då skapa tidspress för att få det att flyga snabbt? Medveten tidspress, för annars kan ibland tidspress vara det som händer när det har blivit för segt. Men vad är din kommentar? Jag tror att det var en komplex fråga och det är ett komplicerat svar. Vad vi kan se, frågorna om tidspress är väldigt riktade ganska direkt. Hur har din vardag varit de senaste 3 månaderna på jobbet? Och så tittar man om man har haft tid att tänka nytt eller tänka fritt. Eller om man bara hinner med precis det som ligger inom ens arbetsuppgifter. Så är tidspress tittat på. När vi har intervjuat lite mer, för det här blev lite av ett ramaskri för att försöka förstå. Så kan man väl säga att när man bara får tid att vara innovativ eller tid att tänka nytt, men det finns ingen målsättning, det finns ingenting som fångar upp det, det finns inga krav ställda, då blir det ju inte så mycket tempo i det hela. Så det kan vara en fälla, att man avsätter tid eller att man ger mycket projekttid eller liknande, men egentligen så finns det ingen tydlig målbild. Eller man vet inte tydligt jämfört med konkurrenter vart man ska. Så ett sätt är ju om man nu har projekt eller liknande initiativ. Vi kan se att det satsats väldigt mycket. Men när man sen frågar medarbetare intentionerna på att starta någonting nytt eller bidra, då är de väldigt låga. Så man kan dels säga att satsningarna går någonstans lite fel om man tittar på hur mycket som plöjs ner i förhållande av utfall. Men annars är det väl att tänka just det, att om vi tar tid för någonting ska det finnas klara mål för det. Som att få upp ett bombplan snabbare. Exakt. Än nazisterna. Ja, det är en konkret... Men annars handlar det om hur man mår. Men också om man pratar med entreprenörer. Nu pratar jag om de som kanske har gjort mer radikala innovationer. Men så är det ofta att de upplever sig. Man kan också tänka om man tittar på sin egen arbetsplats. De som är väldigt duktiga är ofta väldigt mycket under tidspress. Men jag vill också bara säga att det kan ju ha andra dåliga konsekvenser också. För ett arbetsklimat. Det här med att pressa folk. Det kan vara så att vi kanske pratar om tydliga deadlines, att det är det vi pratar om. Nej, mer utan att man faktiskt upplever sig stressad. Ja, okej. Okay. Då så jag bara försökte mjuka till det lite. Bra. Christian, vad har du för kommentar på det? Jag tycker det är en jättebra fråga. Jag tror att vi måste pressa verkligen alla myndigheter att få ut mycket, mycket mer av de 26 miljarder vi spenderar varje år på digital och IT-utveckling. Men det jag säger där, det är att just vad gäller tidspressen, om man tittar på det agila arbetssättet, så är det just att där har man ju såna sprintar, så 3 veckors sprintar, så är det väldigt, väldigt tajt med tid. Och sen har man lite andningspaus och så funderar man nästa och sen så kör man igång. Och det är ju ett sätt att faktiskt skapa de här sprintarna. Däremot så är inte det kompatibelt med offentliga upphandlingar. För att offentliga upphandlingar ska ju från början specificeras precis hur de ska se ut och vad det ska innehålla. Och där skapar man ju precis motsatt situation. Så då har man ju 3 års avtal där man egentligen inte har någon tidspress alls. Och sen så länge man gör det så står den där spesen som någon skrev på ett sommarlov. Så då har man lyckats med sin spes. Så det där är ju också en viktig fråga för samhället. Hur ska vi hantera komplexitet i förhållande till eller LOU? Så det där är ju en viktig diskussion som vi måste starta egentligen här och nu. Mm. Camilla och Gunilla, har ni kommentarer på det här med agiliteten och den planerade tidspressen? Eller hur ska man
Men man, det har inte heller kommit nu med den här innovationsrundan, det här med burning platform och sådär. Alltså, utmaningen är ju att alla företag har regler de ska förhålla sig till, eller avtalsformer de ska förhålla sig till, eller andra normer och konventioner. Det viktiga är ju att skapa små team som faktiskt kan åstadkomma förändring. Man kan alltid göra någonting. Utan att behöva ändra hela liksom, strukturen och allting, så kan man alltid göra någonting lite bättre. Och det tror jag är sättet att få upp farten. Att faktiskt ta en fråga, bryta ner den i små delar så att man varje dag kan göra den lite bättre. Och det kan man ju säga är en slags agil, det är ju en agil grundtanke i det. Men det är svårt att göra hela företag agila liksom i sådär. Men man kan alltid börja med ett litet team någonstans och som gör någonting. Och då få upp farten. Mm. Gunilla? Ja, vi i myndighetsvärlden, som jag har jobbat nu några år i den, så har man ju en tendens att bli den här utredande. Man ska utreda, man ska göra en lång utredning. Till skillnad då från att vara med det här utforskande. Och man kan liksom få bort den kulturen lite grann. Och så just det vi pratade lite om tidigare, den här stora projekten. Om man har tanken att man ska göra en utredning och det ska bli ett stort projekt och så ska man fånga allting i det, då tar det ju jättelång tid. Utan att man måste tänka det här, äta elefanten, bryt ner det i bitar och istället visa upp visionen och målbilden på något sätt, även fast den inte är konkret från början då. Och då kan man få små leveranser kontinuerligt med agilitet och så vidare. Christian, du brukar säga att apropå det här med mål och så, att mål ska man kunna dansa till. Det låter skönt. Ja. Vad är ett dansbart mål då för att kunna mäta? Och... Ja, men ett dansbart mål är att få alla nyanlända snabbare ut i arbetsmarknaden. Det kan ju vara ett dansbart mål. Det var min mamma som brukar säga det, och jag gillar verkligen det. Alltså, till skillnad då från de här komplicerade målen som man då kan mäta antal liksom, KPI:n och allt där. Mm. Det har väldigt liten effekt på ens mentala eller sin känslomässiga, sin intuition. Men har man någonting som man kan så här, yes, jag går till jobbet och jag har drivkraften i det. Och det också kan ge en vägledning i vardagliga besluten. Då påverkar det hela hjärnan, alla delar av ens tankeprocess. Så det är ett bra tips, att försöka hitta vad är din arbetsplats och vad är de här liksom drivkrafterna som man kan göra det här lilla i. För jag tror verkligen på den idén att alltså, ta inte för stora grepp, utan sätta av ett team, se till att få en idé om vart det här är på väg. Och se till att de får en autonomitet i sig själva och en långsiktighet så att de har möjligheten att ta de här insikterna själva. Vad är de dansbara målen för en av alla 1300 ICA-handlare? Ja, men det är ju att finnas kvar i 100 år till. Det är ju vårt främsta dansbara mål. Det är ju det vi jobbar med varje dag. Hur blir vi konkurrenskraftiga så att vi får vara kvar? Och den är ju, liksom, driver nog både tjänstemän och handlare i vårt företag. Jag ramlade över en studie från en digitaliserad dagligvaruhandel, heter den, från DLF, dagligleverantörernas. Och de är en part i målet, men om man tittar på vad får det för effekter, så är deras slutsats ungefär att det som finns i butikerna behöver vi kunder, men vi behöver inte butiken. Och det måste, nu är det skrivet av de som levererar grejerna, de kan skicka dem var som helst och kanske hellre gör det. Men det här måste ju vara någonting som ligger som ett slags bortre muller, va? Eller? För några av oss som ligger långt fram i den här resan vaknar på nätterna och svettas över det, såklart. Några som ligger längre bort tänker att nej, men det kommer ju vara som det alltid har varit. Men det är klart att det är det ultima hotet, och det är det som är det dansbara målet då. Alltså, hur säkerställer vi att vi faktiskt finns kvar och har den plats i svenska konsumenters liv som vi har nu? Mm. Oavsett om vi har 1300 fysiska butiker eller inte. Mm. Vad säger du, Katarina, om det här med dansbarheten? Är det lite skönt omfamnande, eller hur ser en ambitiös dansbar målbild ut? Jag tror tvärtom. Jag tror att det är ett ganska tydligt mål om vi pratar målsättning. Dansbart känns ju, kanske jag missförstår, men känns som något som man kan ta på, som man också kan relatera till, om jag läste dig rätt.
Och det är väl precis det, man tänker på de här satsningarna och att intentionerna är ganska låga, så det vi hittar med digitalt är att man behöver formalisering och tydlig ambition och vision. Man behöver ta lite högre grepp. Man behöver kunna se vart man är på väg som medarbetare. Det är otroligt mycket som inte är satt. Vad är det standarder, hur det kommer bli och hur det kommer byggas upp. Det kan kännas extremt svårt att börja. Men om man åtminstone har någonstans att dansa till eller fästa sig vid, så tror jag är jätteviktigt för både privat och offentlig sektor att jobba med. Fantastiskt bra råd. Mm. Vad är er förhoppning med, vi ska runda av nu, vi tar en slutrunda. Vad är er förhoppning med entreprenörskompassen? Vad nådde ni med den första? Vad hoppas ni kunna nå med den här och vad ser ni framför er? Det är ju ett treårigt projekt, så vi har utlovat tre rapporter. Den första rapporten var egentligen att sätta entreprenörskapet på kartan. Att det är extremt viktigt med startups och entreprenörskap, men det är lika viktigt att de etablerade företag vi har, som har byggt mycket av det samhälle vi lever i, finns kvar och är konkurrenskraftiga. Att vi har ICA-handlare kvar, att vi inte tappar det till Amazon och liknande. Så att det är jätteviktigt att vi börjar se på entreprenörskap som någonting strategiskt som man faktiskt kan arbeta med. Och det finns knappar och spakar att trycka på för att överleva morgondagen. Och det här andra var väl en nyfikenhet när vi gjorde den första. Att alla ville prata digitalt. Mm. Och offentlig sektor ville prata offentlig sektor. Och vi hade inga svar. Och som forskare känns det jättejobbigt. Så då tänkte vi, då gör vi någonting åt det. Så att det här blev ett litet specialnummer just på digitalt entreprenörskap. Och den tredje kommer... ska inte skriva i sten, men förmodligen blir radikalt entreprenörskap. Det är det som vi har forskat kring väldigt länge. Digitalt och radikalt. Mm. De går ofta hand i hand, men det finns ändå vissa skillnader. Så att det är egentligen att lyfta frågan om entreprenörskap både i offentlig och privat sektor. Att vi måste jobba med det vi har. Vi kan inte bara starta nytt. Nej. Så egentligen att få ihop såna här diskussioner. Både med policypolitiker, intresseorganisationer, företag och myndigheter, kommuner. Och nästa släpps den 29 november, så det är inte långt kvar. Boom! Ja. Och nu har vi fått en liten peak preview också. Camilla, vad är liksom, hur ska vi slippa från de här nattsvettningarna? Ja, men, jag brukar beskriva förändringen vi ska igenom som hjärt- och lungbyte, och så ska vi inte döda patienten. Ja, bra, tydlig målsättning. Och det är lite så liksom utmaningen ser ut. Det är stora förändringar i den fysiska världen. Det är stora förändringar i hur företaget fungerar och hur medarbetarna fungerar och hur vi är organiserade och liksom allt möjligt sådär. Och jag tror att huvudfrågan är ju hela tiden varför? Varför gör vi det här? Mm. Jo, men det är ju för att vi ska få vara kvar och för att vi ska kunna ha en relation med svenska konsumenter. Och jag tror att det är nog bra att några av oss ligger och svettas om nätterna, därför att det är precis så komplicerat som det är just nu. Mm. Christian, sista tanke? Ja, jag tror att nej, men att ta sig an den här utmaningen med utgångspunkt från de problemen man har. Jag tror att man ofta tänker man sig att det här är naturkraft, saker och ting kommer utifrån och sen så konkurrerar den ut oss och sen finns det inget man kan göra åt det. Men om man är ärlig med de riktiga problemen som sin egen organisation har, eller de produkterna man har, så då blir det lättare att titta på det och liksom få en neutral situation till det. För att Netflix konkurrerade inte ut Blockbuster i sig, utan Blockbuster hade precis lika gärna kunnat göra precis samma sak om de var ärliga med vad problemen var. Om ICA-handlare ser att man inte har något problem, då har man någonstans liksom, där måste man börja. Man måste förstå att det finns faktiskt riktiga problem med sin egen, med problem med en digital kamera, eller en vanlig gamla analog kamera var att det tog lång tid att framkalla bilderna och att det kostade per bild. Så även om digitalkameran som kom hade sämre upplösning, så löste den några fundamentala problem med den gamla tekniken. Och om man är ärlig med det är då man får liksom drivkraften. Då ska man lösa det där. Så ärlighet. Ärlighet mot sin egen organisation tror jag är viktigt. Som ja. Bra, skickar vi vidare. Nej, men för vår del framåt som jag ser det så handlar vi är ju mitt inne i den här digitala transformationen i vår organisation. Då, så det handlar ju väldigt mycket om uthållighet och verkligen hålla i det nu. Och fortsätta mot målet tydligt. Och kanske det här också skapa den här sense of urgency. Vi måste faktiskt gå vidare. Och sen har ju vi vissa saker där vi behöver bli bättre. Som jag sa lite inledningsvis. Det är ju det här att bli bättre på den datadrivna insikten. Och faktiskt dra nytta av den då. För att kunna hjälpa och stimulera arbetsmarknaden på ett bättre sätt då. Så det är väl lite utmaningar vi har framför oss som är spännande. Mm. Mm.
Bra hörni, tack så hemskt mycket. Jag tycker vi tackar panelen med en varm applåd.